Linnea Engström, du kandiderar för Miljöpartiet till Europaparlamentet. Vilka frågor kommer du driva i valet? Ja, alltså det absolut viktigaste just nu är ju att vi får till skarpa klimatmål såklart. Jag vill ju driva frågan om en grön ekonomi som aktivt jobbar för jämställdhet och klimatet istället för att aktivt motverka den som vi ser idag. Så det är väl på makronivå om man ska säga. Jag brinner också mycket för jämställdhetsfrågor, så SRH, alltså sexuella och reproduktiva rättigheter. Det ligger mig varmt om hjärtat också. Tror du att de här frågorna, jämställdhet och miljö, kommer de ha utsikt till att bli stora frågor i Europa-valrörelsen generellt sett? Det är svårt att säga om valrörelsen. Alltså, det ser ju jättepositivt ut i Sverige i klimatfrågan. Det är ju väldigt många svenskar som rankar den som väldigt viktig när man ska rösta i Europaparlamentsvalet. Och jämställdhetsfrågor känner vi också ett stort uppsving nu. Den nya generationen förstår feministiska frågor och tycker att det är väldigt viktigt också. Och där är det ju viktigt vem man röstar in i Europaparlamentet. Det är väldigt viktigt. Ja. Tror du att man kan säga att det även gäller generellt i Europa att kanske den unga befolkningen är mer benägen att tänka på miljö- och jämställdhetsfrågor generellt sett? Ja, alltså det kanske hänger ihop med att till exempel miljökunskap har funnits mer som ett ämne i skolan och så att man lär sig nu mer från tidig ålder. Jag vet bara, min son går på förskolan och där går de ut och plockar skräp och pratar väldigt mycket om att vårda miljön och sådana saker. Så att det, så kan det ju vara. Sen inte sagt att det inte finns väldigt miljöengagerade liksom pensionärer och så, såklart också. Men om man tittar på stora generationer så absolut. Ja. Stort tack! Thank you.